det är som ett utmärkt väder att så att säga lägga ändan i vädret och börja plantera lökar, eller hur Victoria? Ja, oh, nu ska vi drömma om våren. Drömmer vi om våren och du har valt, alltså det finns ju hur mycket lökar som helst, men du har fokuserat på tulpaner idag. Ja, det verkar lite, tycker jag, som att det har blivit lite trendigt att sätta tulpanlökar i höst. Jag har fått en känsla av det, man ser det mycket i sociala medier. Men då har jag också förstått att de flesta vet inte om att många av de här fantastiska tulpanerna som papegojor och pionliknande. Papegojor med fransar. Och lite fransiga, de är ettåriga eller kan vara tvååriga. Så de blommar ju inte år efter år. Så det verkar ju vara en obehaglig upptäckt för de som kanske har investerat i alla de här sorterna. Ja. Men såklart kan man ju blanda med fleråriga tulpaner. Men jag tänkte att vi i alla fall skulle lägga lite fokus på de fleråriga tulpanerna. Och de kan man sortera in i olika grupper också. Ska vi, de botaniska tulpanerna? Ja, och det skulle jag väl säga ligger mig väldigt varmt om hjärtat. De är mycket mindre, alltså, och lite sirligare. Doftar och förvildar sig så att man får fler och fler för varje år. Så man kan ju se liksom ängar utav botaniska tulpaner. Det finns ju bland annat en sort som heter Clusiana som ser ut som en liten polka grisfärgad och så öppnar den upp sig som, jag vet inte, ja det är den ja. Jag tror att det fanns en bild på den också. Jag hade skickat in. Det här är vad vi brukar kalla för då en liten cirkustulpan. Ja. Ja, men det där kommer med åldern, vet du. Så den där tycker jag att du ska sätta i en kruka. Det är otroligt vacker, men skulle jag som entusiast se den där så skulle jag inte säga åh, vilka vackra tulpaner. Det är ju nästan lite... Nej, men jag liksom, vet, och jag tror att det är därför de stjärnor. Är lite... De kanske är lite okända, de här botaniska tulpanerna, för att de är lite oansenliga. Men om vi säger att du skulle plantera de här lite exotiska tulpanerna som papegoj och fransiga, då kan du ju blanda i några av de botaniska tulpanerna som då får förvilda sig i din tulpanrabatt. Bra. Vi har några fler tulpanförslag också, ja, på bild. Ja, där har vi peppermint stick. Den satte jag i kruka förra året på hösten. Och den blommade så otroligt länge. Och den var ju liksom sirlig, enkel och väldigt lättodlad. Det var en ganska knepig vårvinter. Och det här var den sorten som klarade sig allra bäst. Så peppermint stick, den vill jag gärna lyfta. Men även den som jag visade här i påse, Clusiana, är väldigt fin också. Mm. Och här har vi Clusiana. Ja, den heter också italiensk tulpan. Och jag vill inte att du ska fråga om historien, för det har jag inte koll på. Ja. Men den tycker jag, visst är det fint med såna här sirliga tulpanängar? Jag undrar, alltså, jag som har en ganska kompakt gräsmatta, kommer den där att sprida sig eller kommer den hålla sig? Jag tror kanske att du ska hemma, sätta den mera i rabatt. Eller om du har liksom någonstans där det luckar jord. För sen kommer den att sprida sig på automatik om den trivs. Mm. Och det här var en stilig sak. Ja, den där heter Alba Ocurulea. Någonting sånt. Jag kan inte uttala det där namnet. Jag tror inte den har ett svenskt namn. Men den blommar med isblå botten. Den hade jag också, har jag satt för 3 år sedan i ett stort ekfat. Och den kom också tillbaks år efter år. Tålig som tusan. Så om man går till handelsträdgårdarna så ska man fråga efter de botaniska tulpanerna, för de är ofta sorterade i en särskild grupp. Det där är inte en botanisk tulpan, den där heter Light and Dreamy, men det är en tulpan som kommer år efter år i min erfarenhet. Och den har plommonfärgade skälkar som jag tycker är väldigt, väldigt fin. Måste man, förutom att man då ska akta sig för att släppa dit sin... sin röjningskåta, höll jag på att säga. Och sa jag också. Ja. Partner. Ja. För att man ska inte ta bort blasten. Är det något mer man måste tänka på för att de ska komma tillbaka? Ska man gödsla? Eller? Ja, absolut. Man gödslar i samband med planteringen med benmjöl eller särskilt lökgödsel. Sen kan man även gödsla när man börjar se att de sticker upp i jorden. Och när de har börjat blomma klart, då ska man klippa bort själva fröställningen och sen låta resten vissna ner så att näringen går tillbaks till löken. Det är väldigt viktigt. Sen är min erfarenhet också att ju mer väldränerat tulpaner står, alltså genomsläpplig jord, desto bättre överlever de i jorden. Mm. Men om man till exempel inte har en trädgård, då kan man ju sätta i kruka. Och då tycker jag att de tidigblommande är allra bäst. Både botaniska, men att de frågar efter tidigblommande sorter. Jag tycker att de är lättare att lyckas med i kruka. Vad intressant. Okej, då fokuserar vi på krukorna helt enkelt. Ja. Här har du lite jord. Det var inte så mycket jord i de här.
Nej, men jag tycker att det är finare när kanten, att man inte fyller ända upp. Det är ett estetiskt sätt att plantera tulpaner. Framförallt ska man ju välja en kruka som har hål i botten så att det inte blir för vått där i. Och sen fyller man på med vanlig blomjord. Mm. Och sen brukar jag sätta tulpanlökarna ganska tätt, nästan precis så att de nudda varann. Och här sätter jag inte varannan upp och ner som jag ibland brukar göra i rabatterna, för då förlänger man blomningen. Mm. Utan här vill jag ju att alla ska blomma precis samtidigt. Men sätter du dem lika djupt? Du fyller på? Nej, det gör du inte. Jo, jag kommer att fylla på med jord här sen. Så att jag fyller på ungefär 10-15 cm med jord. Mm. Och det är vanlig planteringsjord? Ja, vanlig planteringsjord, så det är inga konstigheter. Man kan ju blanda lite lökgödsel också i jorden. Ska jag plantera i blindo här, hade du tänkt, eller? Nej, men jag tänkte, du får väl välja där. Sen tog jag med en tulpan som jag tyckte att den där kanske skulle... Ja, Victoria's Secret, en slags en underbyxa i kruka helt enkelt. Men jag tog med den som jag tänkte att du skulle ta hem, och det var faktiskt, den är inte så lämplig kruka och inte bra åt och inte bra återkommande heller. Nej. Så att det var mer en liten privat gåva där till dig, så att vi behöver inte lyfta privat. Den. Ordet, Sabil. Ja. Ja, vi lägger den åt sidan helt enkelt. Får jag önska, får jag säga vilken jag tycker du ska sätta? Ja, det går bra. Ja. Då tycker jag att du ska sätta den här. Den heter Menton. Åh! Den här har jag ju, jag har ju skapat en solnedgångsrabatt. Ja, jag vet det. För jag har en vision om att när vårkvällarna kommer och koltrasten börjar kuckelikua, så kommer liksom den här rabatten möta himlen. Det ska bli väldigt intressant att se det. Men du, om jag då gör så här nu då, hur ska jag förvara krukorna så att de håller sig till vårhimlen spricker upp? Ja, men de här behöver stå torrt. De kan stå kvar utomhus, men gärna under ett takutsprång eller under terrassen. Eller om man ställer ner dem i en stor låda så fyller man med lite löv och tidningspapper så att de står liksom skyddat. Mm. Och de behöver ingen vatten under vintern. Och sen när man plockar fram dem i mars brukar man ju börja se att det kommer upp små blad. Då kan man ge pyttelite vatten, men inte för mycket, för då upplever jag att de blir väldigt långa och gängliga. Så man kan vara ganska sparsam med vatten på våren. Mm. Men de ska inte stå något mörkt garage över? De kan stå i ett mörkt garage också. Det spelar ingen roll. Huvudsaken är att de står kallt och torrt. Mm. Det är liksom tricket för att lyckas med tulpaner eller alla slags lökar i kruka. Mm. Och sen när de har blommat över, då brukar jag inte låta dem stå kvar i kruka förutom de botaniska, för de kommer år efter år. Då planterar jag ut dem i rabatterna. Mm. Och de fleråriga sorterna kommer ju då år efter år. Man kan också fråga efter Darwin-hybriderna, det är ju bland annat den här Menton. Mm. Det är ofta de man ser i torparträdgårdar. Vad härligt! Vi möter våren nu när hösten närmar sig helt enkelt. Ja, men det gör vi. Tack snälla för idag, Victoria. Tack, Jenny.